Live. Oj. Patrick, de undrar var du är, Patrick. Oj. Där skulle man vara idag. Kolla, Patrick kör briller, ni vet den här dag två på Elitloppshelgen, lite bakis. Alban. Ja? Måste vara. Elitloppet en gång om året. Vad tycker vi om gårdagen då? Jag tycker vi lyckades rätt bra. Bra spik på Smile Silvio. Bra spik på Smile Silvio på streamen, ja. Kallt i övrigt ju när Reed Lilla Väck fick ramla undan. Ja, den var hemskt kall vinnare för mig. Fan, den var piss på challenge för mig, så in i helvete. Det fanns ju leken, men den får köra långsammare vad man tror, ändå vinner det bara liksom knappt. Så det var kallt. Det var kallt. Vad fick vi mer? Alltså, något åker inte ut idag. Det är för mycket poker och grejer. Han var här igår faktiskt, Bengan, men han åker inte ut idag. Castro the Star fick vi i nyllet, men det var ju bara att ta. Han var bara bäst. Det var ingenting att säga om. Däremot tycker jag Reed Lilla Väck, det vart ju... Vad vart det där på varvet, David? Det är ju drygt 13 på varvet och fick ramla undan. Så att det var ju vad det var. Ja, det var. Men vi och sen var det kul, det som var kul då i streamen här var ju att det var många som trodde på Eric the Eel. Ja, det var det. Det hoppas jag tog betalt där. Snygg vinnare från flera i chatten. Vi kör igång. Vi börjar med Elitloppet Challenge. Det är 100 000 extra på Challenge. Omsättningen nu är liksom 57 lax. Så ni fattar själva att det är grymt spelvärde. Det här rör ju Elitloppet och vilka hästar som är först i mål. Mm. Blir det kryss? Ja, det blir om hästarna båda missar final. Död löpning i finalen eller båda blir diskade. Och man tycker att det blir sällan kryss, men förra året var ju Don Fanucci och Örjans Prins en match. Och då galopperade Örjans Prins på upploppet och Fanucci galopperade i starten och Örjan körde ut. Så där blev det kryss. Och det är ju inte ovanligt att hästar galopperar i Elitloppsfinalen till slut när de är helt slut. Nej, så är det ju. Och blir diskade. Nej. Så att vi kommer att köra andelar på det här challenge-systemet. Dahl är beredd. Vi kör ett 99 kronors max två andelar per näsa så folk får med på det här systemet vi bygger här. Sen kan ju folk spela eget och allt det där. Men vi bygger den här challenge ihop, så kör vi såklart för V75 igen en gång lite rappare mot slutet. Men vi lägger lite mer krut på challenge idag då. Så att det här systemet, max två andelar på näsa och jag har köpt två själv då, så det är 48 kvar. Men jag vet inte, Dan, du lägger upp den i en länk eller vad sa vi? Just det. Vilken andel är där, just det som Dahl skriver i chatten. Så om ni vill med på den challengen vi bygger så är det där man hittar helt enkelt. Match 1 då. Don Fanucci set mot Örjans Prins. Här är alltså Don Fanucci set 70%. Vad säger du, Patrik? Att han ska komma före Örjans Prins totalt sett i Elitloppet. Ja, jag vet, du kan bedöma om det procenten mycket bättre. Men sannolikheten är ju i alla fall att han har ju jättechans att slå Örjans Prins oavsett, tror jag. Ja, men han ska ju... Det finns ju... Hoppar han så är det ju tufft ju. Ja. Då är det tufft. Vänta. Jag måste gå till kolla här bara.
Men det är klart, lite väl stor eller? Ja, men 70% känns ju mycket. Men han skulle, vi ponerar att han tar vinner i försöket och Anders Prins går på det hålet och börjar gå till final. Ja, ja. Då finns ju även galopprisken i finalen. Absolut. Så att jag tycker faktiskt att till 70% tycker jag man tar, ska man ta krysset till 4? Jag tror inte historien upprepar sig. Det krysset var väl typ 2% i fjol. Så vi kör 1 och 2 här, Dahl. 1 och 2, inte kryss. Precis. 1 mot 2 kör vi i match 1. Sen kör vi match 2. Här är det alltså Etonant mot Go On Boy. Etonant är alltså 65% där, 14 på krysset och 21 på Go On Boy. Vad säger du här? Okej, fattar jag rätt då att det räcker med att Go On Boy går till final alltså, och Etonant inte gör det? Ja, men går inget av dem till final så är krysset till 14% lågt. Mm. Jag menar ju att ettan på Etonant här är grovt överspelad. Alltså jag tycker Etonant inte till final är ganska bra spel till 2,50. Ja, men det är ju det. Det är ju den hästen som är ligger mest i farozonen att inte gå till final som har störst vinstchans i finalen. Elitloppet. Alltså om du förstår mig, ska ni spela Etonant slutvinnare, spela i finalen, ni kommer få liknande odds som innan försöken och då tar ni bort risken att han inte kommer med och han kan ju galoppera i försöket också. Ja. Men Go On Boy är ju svårbedömd med Derriör så jag tycker vi kör helgardering här 1, kryss 2. Jag tycker att krysset och tvåan här är sjukt spelvärda. Inte Coca-Cola drog Marco utan en riktigt vanlig Coca-Cola. Ta det lugnt här, det är en lång dag, vill hålla mig fräsch och se loppen och sådär. Vi går vidare till match 3, Vernissage Griff mot Butter Bill. Här är det i princip helt jämsträckat. Vad säger du här, Patrik? Helt omöjligt att veta vilken dag han är på nummer 5. Vernissage Griff. Har han dagen så är det... Ja, då vet vi vad han kan. Men jag tycker att det är lite för mycket om och men med honom. Jag har ju faktiskt feeling för att Brother Bill faktiskt gör ett jävligt bra lopp i försöket att ta sig till final. Och, ja. Vi vet vad hans spurt kan bita. Det gör inte så mycket om han sitter i tredje ytter i ett litlopp. Eller ska vi chansa bort krysset här att någon av dem går till final minst? För att det är klart att det finns en chans att båda kommer bort. Men krysset är ändå rätt mycket spelat till 33%. Jag tycker också. Vi gör ju någonting av matchen om vi steker krysset. 1-2 till final. Ja. 4 kan det gå hur som helst med. 5, 6, 7, 8. Nej, ja, absolut. Att en av dem går till final. Ja. Jag tror Brother Bill har bra chans att gå till final. Vi tar bort krysset här. Vi chansar bort krysset här helt enkelt. Hoppas på att en av dem går till final. Vi går vidare till match 4. Stole the Show mot Just Believe. Krysset klar favorit. Men är det helt omöjligt att Stole the Show kan skulle kunna få ryggledaren om Nordström laddar? Att han sitter rygg på Fanucci? Det är väl inte omöjligt? Ja, men så... han gör väl inte en sån som Lugauer gjorde igår, va? Han är väl vaken och går ner i rygg på 1-2 om han inte tar sig förbi. Men han kommer ju prova. Han kommer prova. Och det kommer ju inte... Dirk Sudan kommer försöka ta sig ner ju. Ja, så det är frågan vem som vinner ryggen på Don Fanucci. Ska vi steka tvåan här då? Vi steker tvåan här. Vi kör ett kryss på den här. Match 5. Hail Mary mot San Motör. Här är ju San Motör. Väldigt stor favorit till 63%. Vad säger du här? Nej, ja. Jag är inte alls övertygad över den alltså. Med så stor favorit. Är du det, David? Nej, det är inte. Han kan ju hoppa bort sig försöket. Ja, och sen vet man inte med 2 hit på honom heller. Jag är lite skeptisk där, måste jag säga. Jag fattar inte det stora favoritskapet som man har haft. Nej, men vi tror att minst en av dem går till final. Eller finns att båda, alltså krysset här till 6% är ju extremt lågt spelat. Säg att Samotör hoppar bort sig och Hail Mary får dödens. Mm. Ska vi köra en helgad här då? Ja, gör det. Vi kör helgad i match 5. 1, kryss 2. Där krysset känns väldigt spelvärt. Match 6. Mr. Hercules mot Hörnäck. Här är Hörnäck klar favorit till 62%. Vad säger du här? Ja. Jag har inte någon... Jag har ju... Mr. Hercules duger väl inte i alla fall, va? Alltså... Vi såg ju Matraham igår med vecka. Det känns ju inte som ett plus. Han har ju tappat travet till slut.
Jag har feeling att Hörnäck kommer att vara ruskigt bra med jänkarvagnen idag. Jag tror att det här är en bra spik, även om han är favorit. Hörnäck är travsäker. Det är klart att jänkarvagnen kanske gör att det blir någon procent galopprisk extra. Men jag tror han har bra chans att vara för Mr. Hercules i mål. Vi spikar tvåan på Hörnäck här. Vi behöver en spik här också helt enkelt. Ja. Vi går vidare. Nu kommer en reklam här, så ser jag inte vilken match som är nästa match. Vänta här tills den kommer tillbaka. Match 7. Best of Dream Trio, 29-45-26. Men det måste väl i alla fall vara Best of Dream Trio, va? Nej. Va? Ja, man tycker det, va? Ja. Det är ju en jävligt intressant spik till 29%. Ja, det måste alltså, jag säga. Verkligen. Vad säger de om krysset här? Kan det vara aktuellt att ingen av dem går till final? Att Best of Dream Trio inte räcker helt enkelt? Men jag tror att han tar sig till final. Jag tror att han han kommer köra sig spets i sitt försök. Och han springer ju liksom en under 10 där framme. Och, ja, men då är det klart att han har jättechans att gå till final. Ja. Jag tror inte heller att det är någon som kommer tokköra här i det här försöket. Jag tror att det är ett spetsar, så vet inte vem som ska offra sig och sätta någon fart. Men vad vill du göra? Ska vi prova med ett kryss då? Ta bort Vivide Vaisas. Hoppas att han inte går till finalen. Nej, det tror jag inte han gör. Nej, ett kryss då i match 7. Då är vi uppe i 440. Då har vi faktiskt råd med Helga det sista. Det är alltså Ultion Face mot Usain Tull. Här är ju krysset klar favorit i 57%. Men vi tar en Helga här då för att det blir lite värde på det. Ja. Så kör vi Helga det sista matchen här, Dahl. Precis. Det blir ju till och med lite pengar över. Så... vi kör på det här systemet. Ska vi öppna nu då? Vi är öppet redan. Aha, okej. Folk har in sig. Jag fattar. 7 andelar kvar. Aha, förlåt. Det är jag som är helt offside. Nej, precis. Ja, men de kommer ju ta slut när som helst om folk. Annars så köper jag resten. Så att vi kan räkna med att det blir slut. Så det är inga problem. Dessutom är vi redan i kapp kostnaden, det kommer att kosta. Vi byter spelform till V75 då, Dahl. V75 idag, Patrik. Vad tycker du om omgången? Ja, du spottade men... ju snyggt igår på Beppe B som en värmning som du dissade. Han var ju absolut inte som bäst. Nej. Nej, men vad tycker du om omgången? Jag tycker väl att det är medium. Totalt sett. Men kan väl ge skapligt ändå. Ja, vi börjar V71 då, som är Jim Fricks lopp. Ridkampen, vad säger du här? Ja, men jag trodde att Parvelan Reto skulle vara större favorit. Jag började med att säga det. Jag trodde att han skulle sticka iväg. Alla har ju pratat om den här ända sedan att han liksom blev klar för Elitkampen. Men jag håller med dig, David. Han har hoppat i de två senaste starterna. Han ska ut och runda dem. Det är inte bara att, på den här snabba banan att bara skicka. Så att, ja, jag vet inte. Svår bedömt. Just med att han är 27% är det att jag skulle kunna tänka med honom. Men... ja, jag tror han är bäst, men läget är vad det är. Ja, top challenge slutar. Nej, men alltså vadå? Det är ändå bakspår, galopper. Jag tycker det är svårbedömt. De säger att de inte har kommit för att de inte gillar att resa. Då menar jag liksom att han kanske bara är bäst, men han gillar att resa nu. Det finns ju ett frågetecken där. Och vi vet att det är svårt att vinna det här loppet bakifrån. Jag vill betala för 3 Tangenborg. Jag tror att han spetsar, även om 2 är snabb ut. Jag vill betala för 2 Evarti. Jag vill betala för... jag tror inte att Stjärnblomster duger. Det är ju första bike på henne. Hon gick ju med bike i det här loppet förra året. Då hoppade hon, så fick ingen syn. Men jag tror att hon som stod inte duger mot de här. Jag vill betala för Parvelan Reto. Jag vill faktiskt betala för 1 BB Rune också. Det är lite lurigt läge, men fan vad han gick senast alltså efter den galoppen. Ska vi köra så 1, 2, 3, 10? Ja. Ja. Vi går vidare till V75-2. Här är 1 Don Fanucci set favorit. Vad säger du här? Jag tror att han har bättre chans än 36 att vinna sitt försök. Ja, jag håller med. Jag tycker att han är brutalt underspelad på V70. 37-38%. Han ska i alla fall vara... han har väl ändå, tycker jag, 50-55% i segerchans. Det finns ju lite frågetecken runt startmomentet, men normalt sett ska ju inte annars Prins ta en längd på honom över 609 meter sida sida. Och väl i spets, ja,
vad ska hända. Både 4 och 5 vill ju bara markera döden så inte trycka. Och han är dunder i jobben och allting. Så jag tror att det är en vettig spik i den här procenten. Faktiskt riktigt spelvärde till 38% Don Fanucci. Ja, köper det 100%. Spika honom rakt ut, så jag får säga i chatten. Oj, strök Goccia Bianco. Okej, okay, tack. Precis, vi kör andelar till V75. Absolut, vi bygger systemet här ihop som vanligt. V75-3 då, Elitloppsförsök 2. Favorit här, 6 Amatör. Han är alltså mer spelad än Don Fanucci. Ja, helt sjukt är det. Och då ska han bara åka fram och offra allting då i ett försök. Nej, syn på den. 1, 4, 5, 6 i alla fall. Ja, jag tycker också ett är väldigt spelvärd här, alltså till 5%. Det är klart att han kanske inte duger mot de här hästarna, då får det vara så. Men nog fan kan det bli så att han får bestämma lite grann i varje fall, och då kan han springa jävligt fort till slut. Och nog fan har fransmännen lärt sig också att liksom inte offra alltid försöket. 1, 4, 5, 6. Ja. 1, 3 lågt spelat till 6%. Jag skulle kunna ta honom om han liksom har tagit loppet senast på det. Jag tror det också. 3, vi tar med Mr. Hercules till 6% också. V75-4, favorit här, obesegrade 3 Novato. Det här är ett väldigt svåranalyserat lopp med utländska hästar, och den holländska maffian höll sig väl framme här i fjol. Vad säger du här? Vad är han på Novato? Han är på 35%. Men ett Epsom Ars är snabb ut, så att, det är nog sannolikt att den kommer köra sig spets. Det är så jäkla många fina treåringar i det här loppet. 1, 3, 9... 1. Jag tror det kan hända var som helst här, alltså. De är så jävla svårbedömda. De hade ju show här igår i förra året. Var det inte i fjol? Daniel Hester, de var 1-2-3 i fjol. Det innebär inte att de är det i år, men här tycker jag att det är många intressanta hästar. Den här Jeffrey H. Miras är också, måste vara svårbedömd som kusk. Och sen så har vi ett par som lättas i balansen och går barfota. Ska vi dra till med alla här? 1 spetsar, packar ihop 50 kvar, och 3 tappar från dödens. De kommer långt ut i banan. 7 Kilgore vinner åt 1%. Det kan bli vad som helst. Ettan skulle kunna vara en rolig spik om man vill chansa kort. Jag tror den kan leda länge, men Reos hästar, de är ju som bäst oftast på våren. Och sådär. Men vi garderar på här. Vi tar en helgardering och hoppas på att det smäller helt enkelt. Ja. V75-5, Patrik. Omgångens största favorit här är 9 Joviality från bakspår. Otroligt roligt lopp, måste jag säga. Ja, jag håller med. Gillar skarpt 2 hästar som är totalt felspelade ändå, trots allt. Det är 1 Jevilla som jag såg senast på Romme när hon vann på 12-8. Gå in och kolla på det loppet om ni inte har gjort det, och kolla intrycket på henne. Jag undrar hur fort hon hade kunnat sprunga den dagen. Mats intervjuade du podden i veckan, David. Jag tyckte att han lät otroligt påställd. Ja. Jag hade pratat med brorsan Magnus som körde senast. Joviality går det liksom inte att gå på idag. Nej, 25%. Det är helt brutalt. Vi är superöverspelade. Ja. Alltså, hon kan absolut vinna och kan få loppet. Ja, men då får hon vinna. Då får det bli en Real Lilla Veck i så fall. 10 Unleashed Camp när vi lyssnade med Daniel här i podden. Bara flota runt om på den. Han sa att den kommer kunna springa hur fort som helst. Den kan ni också gå in och lyssna på Daniel där om ni vill. I podden, senaste podden. Den går att läsa mellan raderna också, tycker jag, David. Hur nöjd han är med Unleashed Camp och vad han tror om henne egentligen. Ja, men verkligen. Ja, men jag måste bara skriva under på det du säger. Jag tycker alltså en av omgångens bästa drag här är nummer 1 Givilla till 4%. Jag tror att Mats Ljus kör i ledningen starkt av självförtroendet igår. Och hästen är snabb ut och eftersom han har... Tjena. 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 Ja, grymt. Sitter du där då? Ja, men då har vi kontakt i rörelse. Ja, det blir skitbra. Jättebra. Ja. Nej, helt perfekt. Tack. Jätteskillnad, håller du med? Ingen här står här och säger så här, kan vi inte byta ut? Nej. Och det är viktigt att känna igen sig också. Alltså, det är inte att göra om hela svängen. Vi bara fräschar upp allting, liksom. Vi gör snygga grejer. Och älskar ju. Helt med. Jättebra. Jevilla vill vi lyfta fram i varje fall som 4%. Tycker hon är grymt tidig. Kan man spika 1? Det är klart man kan spika 1, men då spelar man med hög risk. Vi vill ta 1, vi vill ta 2, vi vill ta 4, vi vill ta 6, vi vill ha 9 och 10. Mm. Känns som ett ruskigt bra spellopp det här. Verkligen. Ska vi ta med 7 också på pilot?
Kan vi ta med fem på pilot? Sju är ju bäst på innerspår. Ja. Hon är ju bryter i spets. Ska vi ta med fem på pilot? Fem på pilot tar vi med. Då. Fem på pilot tar vi med. 1, 2, 4, 5, 6, 9, 10. Kolla vad de skriver i chatten. Jag bara såg någon som... Tips i bartender. Karja, ja. 87. Lever du Karja idag? Nej, Omar Azoum kan inte spetsa. Det gör ju Villa, hon är för snabb ut. Yassir Perrin med bike. Ja, men du har helt rätt, Ballish. Yassir Perrin som nog är lite less på backen på Vincennes. Nu ska hon alltså ut. Tog vi inte med Yassir? Jo, den är helt given. Helt given. Den är också underspelad. Det är bara kolla på hur man kan testa, de kommer från Frankrike. Hon är jätteunderspelad, så är det. Jag ska vara helt ärlig, så tror jag att hon är lika bra som Jovjärdet i minst. Alltså Jovjärdet är så sjukt överspelad idag. Från bakspår. Jag snackade faktiskt med Erik lite grann om det också. Han sa att hon måste gå 0-7 sista fem i spåren. Och hon kan vara enorm och vara fyra liksom. Ja, V75-6 Patrik. Favorit här, 8 Double Deceiver. Vad säger du här? Nu ska jag berätta en sak för er. Mm. Att det är tack vare det här utgångsläget som man spelar på 46%. 47%. Han är fullständigt överlägsen här. Det tror jag också. Punkt slut. Han borde vara omgångens största favorit, tycker jag. Alltså, tongångarna från stallet är liksom att det här hade varit en elitloppshäst om man hade börjat med honom i tid. Han var bra i årsdebuten, då var det opassande lång distans. Nu har han ett lopp i kroppen, barfota bak. Jag snackade med Örjan i förrgår. Örjan var tydlig med att det känns som något extra. Det här är inte någon periculum, det här är inte någon vanlig amerikan, utan det här är en häst som tål att göra lite själv. Det är en ganska blek 4-års-elit, måste vi ändå säga. Jag tror att Örjan tar det lugnt från start, låter dem köra en bit där fram. Han kommer bli tredje spår första sväng, sen glider han fram till döden, så sen så tror jag att han bara vinner. Jag med. Det här kommer vara en riktig löpare idag. Jag tror han springer 9,5 från döden idag om han behöver. Så vad säger det, att det är kul att det är en geocache är med, för det är en väldigt fin 4-åring som man kan kolla på, men jag tror att han är numret mindre, eller två kanske till och med, en double deceiver. Han är i fel lopp den där, men det, ja, så är det. V75-7, lärlingsloppet, vad säger vi här? Ja, men vet du vad jag säger? Ettan, jag hörde lite tongångar, eller fick det lite, att ettan... har ettan högst upp i raden och blir poänglös nästan om den inte gör ett bra prestation idag. Det är bike på, hon är supersnabb den första biten, springer av sig själv på den här banan, jättetidigt tycker jag. Nu är det ju ett lopp, hon är spelad på 10%, så att det är väl ingen, vi tar inte ner månen där David, men det är bra att tänka på den om man ska göra en dubbel tycker jag. Dahl, jag tror att du har sträckat i fel lopp någonstans. 4-1-5, 4-1-5, 11-7-1, 11-8-1. Du har med någon häst för mycket i femte. Vi kan gå tillbaka till femte. I femte har vi 1, 2, 4, 5, 6, 9, 10. Vi tar med 7, va? Nej. Nej, för 7 är bäst på innerspår. Den kommer löpa i annars spår idag. Jag tror inte det går därifrån. Toppen, går vi tillbaka till V75-7. Vad sa du? Jo, men jag sa det att ettan, bra att tänka på det. Hon står perfekt inne penningmässigt. Hon är grymt startsnabb när hon kliver iväg. De är medvetna om att ettan är högst upp i raden. Jag tror på en jättebra prestation från henne idag. Ja, jag tror att 4 Cash Keeper är bra. Jag tror att om han skickar från startmatten på ljus och man får fart på henne, så kommer han kunna eventuellt komma till ledning i ett andra skede. Vi får se lite grann. Indiva har varit bra, jänkarvagn på den idag igen då, eftersom det var voltstart senast. Men jag skulle kunna tänka mig att ta alla här. Det är ett lärlingslopp, de kommer sugna på att köra. Ja, ja. Allt kan hända, då har vi absolut råd med två spikar. Fan vilket kul system som igår. Det känns som vi har fått mycket för mycket, lite. Exakt. Och två spikar som är under 50%. 9240, det är bara indirekt. Vi ska säga, vi öppnar systemet och ser vad folk skriver i chatten här om sista. Köp fler andelar idag, David. Det här kändes jättebra. Niva. Du ska ha deg av mig. Vi satt ju stämmet igår, så det var lite pengar över. Så jag måste kolla hur mycket det blev. Ja, bra. Mycket tror jag. Nej, men vi fick ju hälften tillbaka. Ja. 97 delar vem det gör. 196 Panessa idag. 196 Panessa. Det är alltså streamsystemet live på Spel- och lekkontoret. Vi ska se här, bara så att det är rätt dag. Rätt dag, rätt där. Pang, pang.
196 spänn. Vi öppnar om 3, 2, 1 och vi öppnar där. Och så var man inte inloggad som vanligt. Oj, oj, oj. Oj, men vänta, fler. Jag vet. Oh. Var det 4 eller? Ja. Ja. Bra. Vi ska påminna om, han hade inte en hovböld, Fredrik, han hade en, vad ska vi säga, en varböld som sprack. Redén var orolig efter loppet, men sen var det bra som vanligt. Jag vill säga en sak till bara. ATG har ju en pool där man kan spela slutvinnare i elitloppet innan försöket. Dahl, vi kan gå in på den, va? ATG.se, så tar du vinnare och elitloppet idag på bana. Vinnare och elitloppet på bana. Ja. Spelkalender upp. Ja, där. Det är vinnare. Nej, förlåt. Till höger. Vinnare och så elitloppet kommer komma upp när du tar valt vinnare. Där och så nedanför tar du elitloppet där. Elitloppet där och så scrolla ner. Det här är alltså oddsen innan försöken. Och det här är en grym spelform. Alltså här ser man ju hur dålig återbetalning de fasta bolagen har haft. Jag tycker ju att Don Fanucci set till 7,34 är för högt. Jag säger inte att det kan vara så att det är hans tåg har gått, hans år har varit och det är svårt att vara en elitloppskandidat 3 år i rad. Men 7,34 är galet högt. Att jämföra med Örnas Prins 7,67 som är bizarrt lågt då, som exempel. Etonant till 8,66 är bedrövligt. Man fick ju 10 gånger i finalen förra året och jag tror man kan få något liknande i år om man inte vinner. Jag kommer att spela Hönek här till 8,30 i den här poolen. Jag tycker det är skyhögt på Hönek. Jag tror han kommer att vara grym idag. 8,30 är jävligt bra odds. Platsoddsen också, precis. Kan du klicka på plats då? Det står andra spel uppe till, mot höger, så kan du byta till plats bara. Höger. Där ja. Så ska jag ner och så är platsoddsen också. Nej, jag vet. Jo, platsoddsen till vänster ser vi där liksom. Hönek till 306, det är väl okej. Fanucci till 2,8. Det finns flera andra högoddsar som jag har schyssta odds alltså. Man kan spela tvilling och komb här också då, alltså innan försöken har gått till slutvinnare. Det är en jävligt rolig spelform och här kan man få höga odds. Jag kommer spela Hönek. Jo, de säger nog Hönek, Alvin, du har rätt. Jag kommer spela Hönek till 8,30 här så småningom. Vi får se vad den landar på, men det är ju rätt bra omsatt så att man får in rätt mycket. Vi väntar, tack. Ja, det är bra, tack. Det var väl allt från oss idag, va? Det var allt från oss. Tack så jättemycket, ja, att ni är med. Tack så mycket. Det blir en grym dag. Solvallas internationella elitlopp idag. Håller vi tummarna. Ha en bra dag framför burken. Det är Franska öppna idag också, men jag har tyvärr inte hunnit plugga det. Det känns lite pinsamt, men så är det.